Funderar på hur jag ska lösa det dock sen. Ja, men det är därför vi gör det här. Jag tar av jackan. Liksom. Ja, men det, vi löser. Amö. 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 Vi har inte ens kommit in i skogen här. Och du stökar. Annars är det perfekt nu. Ja. Jag ska hitta en lösning för den här. Jag har... Amö. Dö. Dö. Amö. Så går det. Vill du leka med oss längre då? Man känner ju igen sig. Ja, det gör man. Har du rätt mycket pipisar? Det är det. Det här är ju en revanschrunda. Jaha, jo. Gott om spindelväv, Rock. Det har jag märkt ett par gånger. Det där, ja. Du vet att det finns en sjö här borta, det är det. Stor birdie, sjön, svan. Okay. Vad gör du, gumman? Mm. Det ligger potentiellt mot där borta, vi simmar mot den. Ja. De tror att vi har mat eventuellt. Det var stora fåglar nu. Inte jättesmå. Nej. Ingen mat har tagit heller. Okej, jävlar. Yes. Amma. Okej, nu tappar vi lite hastighet, gosis, vet du. Amma. Det är bra att du var där och inte en halv meter. Kom här nu. Hon är jättelycklig, vet du det? Ja, jag ser det, jag ser det. De plankorna var inte mycket värre. Känner att det är osäkra att trycka, sätta foten på dem, men... Mm. Ja, men det här känner jag igen, men det var fruktansvärt blåsväder när vi var här. Ja, du vill ha godis. Ja, okej. Okej, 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 okej. Jag gör det. Med tanke på att du inte bad om godis väldigt länge i Bredfjäll. Vi gjorde nästan inget alls. Nej, typ en gång då. Vet du vad det är just nu? Varmt. Ja, det har jag noterat. Så nu kommer vi ut på den här första skogstarmen. Vad är det för något? Japp. Och sen så här hade vi vår break. Ja. Det måste ha varit en sån avbruten kvist eller något. Ja. Där. Ja, ser du skylten? Amma. Vad hittar du nu, gumman? Var den stocken fin? Ja. Den är jättefin. Hej, Amma. Ja, just det. Du var nog väldigt törstig, ja. Nu är du väldigt inte törstig. Du är ute och letar efter stuff. Och nu var den varm också, tror jag. Vattensorka, tror jag. Man letar efter. Oh, den här värmen. Och solen är tillbaka. Slaget gräs också. Japp. Ja, det här området håller de efter. Jag tänker ta en bänk med skugga. Har den skugga? Eller har de med skugga? Jag har någon skugga. Just, den här backar jag. Japp. Det här är orienteringstävling. Det är det. Ja, hoppningsvis. Backar lite vackra bilder på elgatan. Jag undrar vilket tempo vi höll upp till dit. Mm. Nu kommer vi till stugan här. Eller husen. Just det.
Ja, men hitta på andra grejer. Du ser rätt nöjd ut, Gustav. Nu svänger vi runt tillbaka då. Just det här serpentinen. Ah, här är det. Här är det. Nu känner jag igen. Ja, ja, precis vid leden av ungarna. Ja. Vet du var plankorna gick någonstans? Ja, ah, där, vi gick. Okej. Okay. Jag följde var folk hade gått. Ja. Och folk har ju gått där motor... Det här är ju inte en cykel, det här är ju motor... Det är någon som har kört motorfordon. Ett motorfordon är det. Gassar bra nu. Det gör det. Det blev grisigt varmt. Men. Jaja. Det är bara genomlider. Vi visste att det skulle vara det. Jag vet, komma, det är jättevarmt. Jag vet det. Vi kommer snart in i skogen igen. Och den leden vi ska ta sen, Gosis, då kommer vi i vatten. Ja, och det kommer inte vara lika... Det kommer inte vara så mycket svalare i skogen, kan jag säga. Nej. Vi kommer upp här nu. Den här dalgången leder ju till sjön. Nu lämnar vi den härliga gatan. Här ligger en liten kärn också. Den kommer jag inte ihåg. Att det var en liten kärn där nere också. Ja, jo. Snart borde vi ha en väg vänster. Nu var det något gott. Jag vet om man är sjö där nere. Här är den. Där kommer ledan. Japp. Har du ens på en led du inte har gått då? Jag? Ja, ja, stämmer. Ja, just det. Här kom jag. Japp. Jag kom ner här på den här vägen och så kom jag upp här ute. Det här är jättefint. Men det var liksom älvdans. Det var så här låga, här riktigt låga moln som låg över sjön. Japp. Tänkte väl det. Något är fel på hunden här, han går sönder. Nej. Inget fint man känner sig. Det är fint här. Så det kommer foto upp, längre upp här. Japp. Det är ingen dålig bit de har ballat av. Nej, det är jättelångt där. Varför har man gjort så för? I don't know. Det låter som att simma. Nej, det är vattenfallet. Slussen. Ja. Okej. Okay. Nu ska ner i det trevliga vattnet. Pollenvatten. Pollenvattnet, ja. Det gör ni. Ja, men vi behöver inte gå ner här. Klart de behöver. Ser du väl? Vi måste inte gå ner här. Klart de måste. Ser du väl? Jo, titta. Ja, måste. Jag gillar den här leden. Det här är en sån här liten favvis. Gömd favvisled. För mig. Det är klart, man känner ju att man har rört på sig idag. Oja, det är jo. Här har ni elledning. Och här har ni natten. Ja, alltså, och det där är att i och med att det är four season. Ja. Så om du kommer upp på vintern så är det en enda stor ishalkebana. Nej, för det går en stig efter den bukten in på den sidan. Nej, dessutom går på tomten. Vi får gå tillbaka. Det är inte jättelångt. Nej. Ja, lite sightseeing. Där är markeringen. Ja, där är det. Den var gömd. Mina ögon. Jag ska öppna grinden. Jag ska öppna grinden, ingen fara. Det här var jättejobbigt. Men det hade inte varit så jobbigt om det inte hade gått fel. Hej Emma, vill du ha vatten? Jag är glad i alla fall att jag inte är ensam och mår inte illa väg. Nej. Vad vill du? Vad vill du mig? Säg, säg eller något. Vill du ha en kjel? Vad känner du mig? Jag känner mig.
Det är synd om oss, inte synd om dig. Det är synd om mig. En styck citronfjäril. Två. Tre, fyra. Ja, maxar in det. Jag förstår dock inte varför man grusar skogsleder. Nej, det är jag lite ovän med. För de är väldigt vana vid folk, de här. Jag vet. Det är inte att jag öppnar, gumman. Då har ni stängd. De har getter också. Eller får är det ju. Det är får. Jag vet, gumman. Det ser ju jäkla brydda de. Det ser ut som sådana här mountain goats, typ. Ja, de är speciella sorter. Ja. Ja, ja, det är jätte. Se på den stora där borta som är, han har redan. Ja, jo. Baggen där. Ja. –0,6 för Björsjås. –Det också. –Ja. Sen ska han vila också. –Ovelös. –Det här har hållit på att jobba med. –Jag har kämpat något. –Stort svartenbäcker är det. Och nu blev det riktig stig. Ja, det gör vi då. Ja. Och en kall sjövind. Ja, jag sa ju att det skulle gå vid sjön, gumman. Men, som jag har sagt alla andra gånger, vi är inte här för att gå ett maraton på kortast tid. Nej. Och, men det är också det att, jag menar, 6 timmar är liksom ingenting. Det är gött att spendera 6 timmar utan tid. Ja, 17 hade jag gjort annars 6 timmar. Så grön svängde av där. Och vi svängde av sjön nu. Vilket är helt rimligt. Då har vi ett val. Gå runt den sjön, eller gå den vägen. Åh, vad skönt det var. Du, jag tänker ta en bild. Jag har faktiskt fått en bild. Foto. Ja, ja. Foto-op. Foto-operation. Var det någonting i där, gumman? En fisk. Ah, nice. Nice forest. Schysst ändå, här. Schysst lite skog i gå i, även om de har gallrat och inte tagit upp. Så det här är ju Vättlefjällsleden. Vi är tillbaka till den. Ja. Vet du vad vi har här nu? Japp. Här har du svängt in. Japp. Jag är så glad att du tar med oss till Dalarna. Du anar inte hur glad jag är. Ja. Amma. Elstängsel, snälla någon, lillan. Det där kan göra väldigt ont. Jag vill bara påpeka. Mina fötter kommer älska att byta skodon. Och du ska få gå ner där. Ta och dricka lite.